Vet du vad? Allting blev precis som jag ville. Jag känner faktiskt att jag sitter här idag och är så otroligt nöjd med alla mina val. När man stod där med liksom golvet och vilken parkett ska det vara och ska det vara ljusek eller mörkek. Perfekt, jag är jättenöjd med det. Jag är så nöjd med alla färger, jag är nöjd med köket, jag är nöjd med alla tapeter, alla val, alla möbler. Nej, men det här är mitt drömhus. Jag sitter i mitt drömhus. Nu ska vi gå in och kolla. Ja, ja. Nej, men jag är jättenöjd. Alltså... Ja, det här blir precis som du... Så här vill du ha det. Ja, kommer du ihåg att du sa att alla möjliga sittplatser liksom... Här, alltså den här, det här är min favoritplats. Alltså, jag lovar att här kommer ni sitta massor. Mm. Så himla mys, för man kan både ha det som liksom en fikaplats, frukosthörna... Sitta med middag på tvåmanhand eller... Det här blev jättebra. Eller? Det här är faktiskt lite kul. Om du tittar på en restaurang i Sverige. Ja. Så att de bästa borden, ja, det är alltid hörnborden. När man tittar ut mot lokalen. Mm. Det bästa bordet är om du går på en restaurang i Italien. Vet du vilket det är? När man vill sitta och titta... Nej. I mitten. Ja, alla ser på mig. Jaha. Det är så. Okej, nej. Jag är så van att folk ser på mig. Lite kulturella skillnader. Exakt. Det här tycker jag blir väldigt, väldigt lyckat. Är det så mysigt? Plus att varenda sån här... Alltså här, ja. Är förvaring också. Men du är ju känd för att ha massa grejer överallt. Det är därför jag har sagt maxa förvaring. Jag vill att det här huset ska vara Pernilla 2.0. Det ska inte vara massa fula högar. Vi gör ett återbesök om ett år. Ja, så får vi se. Får vi se vad som är. Du, ska vi kolla runt lite? Vad händer? Ja. Ja, men här. Oj, här. Nere. I flygen. Ja. Va? Tänk att vi fick upp den alltså. Ja. Men det här rummet blir ju jättefint. Ja, alltså, nej, jag är så lycklig. Plus att jag är så lycklig att jag kan äntligen ha plats för en flygel. Och perfekt placerat också. Jag sitter här, har liksom koll med dem på dem där uppe. Här ser det ut. Det här är jättebra. Ja, okay. Här kommer det skapas klassiker. Det tror jag. Du, jag var lite gnällig på det här räcket. Det måste jag säga att jag är fortfarande lite gnällig på. Mm. Du hade velat ha samma som i trappan. Ja, men alltså, jag är inte så förtjust i glasräcken överhuvudtaget. Nej. Så det här är verkligen en smaksak. Mm. Det lirar ju inte riktigt med din övriga inredning. Nej, det gör det nog inte. Det är väl ända. Ja. Det är okej. Okay. Ja, tack. Det är okej. Okay. Här. Jag vet ju att det här var ju ett av dina stora mål med det här huset. Köket och köksön skulle vara det centrala. Ja. Visionen i köket var ju att det ska vara det mest välkomnande kök man kan kliva in i. En stor köksö där man kan stå och laga mat och titta ut över rummet när man lagar mat. Det här blir ju fast riktigt. Jag kan tänka mig, här sitter nu jag. Ja. Dricker ett glas rött och så är det någon som håller på att laga mat där. Det, är du lika duktig som Benjamin? Nej, verkligen inte. Men jag ser ju fram emot att få tillbaka liksom glädjen till att laga mat. Ja. För att, oj, nu satt jag på. Ja. Det är nu man ska lära sig allting också med så här nytt hus. Men vad då, jag gör ju det. Reflekten jag satt på. Ja, hörni, vi återkommer. Det funkar i alla fall, det är bra. Ja, det gör det ju tydligen. Man ska inte stå och hänga här. Ja, men det kanske är lite ovanligt att man kommer nästan direkt in i husets hjärta, köket. Men jag ville hellre lägga kvadratmeter yta på köket än att ha en gigantisk stor hall. Alltså hela den här delen, den här blir väldigt lyckad. Mm. Ja. Här då kommer bli matplatsen. Ja. Jag tyckte också min idé med att gränsa av kök och tv-rum med en vägg bara i mitten. Ganska genial, om jag får säga det själv. Nej, men för att hade det varit som från början en öppen planlösning, då får man inte riktigt den här myskänslan när man sitter och kollar på tv, för det är så stort allting. Och här så fattar man ju, det här är fredagkväll. Eller hur? Här är slänga sig i soffan. Och den här soffan är ju jätteskön och den ska kläs in. Vad tog jag med mig från förra huset? Jag tog med mig soffan och den där spegeln. Ja. Och den här spegeln har alla dissat, inklusive min inredare Lisa och mina barn. Tycker den är fruktansvärd, men... Mm. Den följer med från mitt förra hus och jag gillar den. Ja, men man ska ha med sig lite minnen. Den är lite så här Versace-wannabe. Jag ska inte dissa den. Du, den här lampan, vad är den gjord av? Alltså, den är så häftig. Den är faktiskt gjord av dragkedjor. Dragkedjor? Och den är så tung. Den var så tung. Ja, jäklar du.
sippa. Kan vi sippa upp den här? Ja, ja. Ska vi kolla på hammammet? Ja! Aha! Hammam. Mm. Tyvärr har jag inte fått sittdelen än. Men det ska ju vara en sån här välvd just det, ja. Soffa. Och så ska man gå in här och bara kunna få skön ånga. Trevligt! Mm. Här så ser man, anar man någonting. Mm, mm, mm. Du, Pernilla, Theo, din son, mm. Du sa att han har ungefär så här mycket kläder. Jag har lite mer kläder. Mamma är lite annorlunda. Så att, ja, men jag tror att jag kommer få plats här inne. Är du säker? Nej, men jag hoppas. Ja, men du, det här är väl en dröm? Ja, ja. Det är det. Det är absolut. Jag har alltid haft liksom dressing room i alla hus jag har haft. Men ja. Det här kommer nog bli det finaste. Sen med rosa heltäckningsmatta. Ja. Vi ska göra liksom lister på alla så att det ser mer lite mer gediget ut. Mm. Så här då liksom för smycken. Och... Just det. Mm. Ja, väldigt mycket förvaring. Så här det... blir man ju lite avundsjuk. Det här skulle man vilja ha själv. Ja. Det är härligt att det börjar bli klart, va? Ja, ja. Det känns helt amazing. Jag förstår det. I det här skedet av ett husbygge är väldigt kul. Mm. Och här är det rosa badrummet. Här är det rosa badrummet som du var lite osäker på. Ja. Alltså jag tycker fortfarande att det hade varit ännu snyggare att ha samma kakelöra. Ja. Men det är också roligt för det händer någonting. Det absolut, poppar. Absolut. Ja. Håller helt med. Under den tiden som det har gått, sen jag bestämde mig för att bygga hus, sen jag hittade tomten, det är ju över 2 år. Vilket har gjort att det var ju så länge sedan som jag kände att jag hade ett hem. Och sen på det då, magasinera alla möbler som är kvar och grejer, alla kläder. Jag har ju bott på hotell, Christians hus med bara 700 resväskor. Och sen flyttade jag in i Biancas tomma lägenhet som var fantastisk, men det har jag aldrig känt som ett hem. Så att efter 2 års tid få landa i det här hemmet, mitt drömhem. Det har ju varit, jag går ju nyper med armen varenda dag. Är det här mitt hem? Får jag bo här? Är det ingen som ska säga till mig, nej men hallå, det här är inte ditt hem. Gå ut härifrån, det är någon annan som bor här. Stick. Nej, jag bor här. Jag sover här. Jag vaknar varenda morgon med liksom lyckorus i hela kroppen. Tyckte ni om Villa Wahlgren så klicka här så kommer ni direkt till nästa avsnitt.